liksom bara, jag bara, fattar som ingenting va. Och så bara sa han till mig att han bara, det är bröden va. Och jag liksom bara, vadå bröden? Fattar som inte. Ja, men i alla fall. Och sen så var den här gick iväg och så min kompis, så jag var shit och bara, ja. Alltså jag fattar som inte. Alltså för han bara, och så var skitsnygg. Det var som att han bara tyckte att jag var snyggare. Jag vet inte, men så han bara kollade på mig så här. Och jag bara, hallå, vad menar du? Så kände inte den här matchen. Jag bara fattar ingenting liksom. Ja men du vet, gussen alltså. Ja, brorsan alltså, det är helt kört va. Vad ska jag göra? Också? Ja men alltså jag ska typ leka med Kalle. Så han bara, shit, kär kille, fan. Gussen, du vet. Ja, och han bara sa till mig en gång, lite som shit alltså, han har sett. Ja, och Lisa, hon är störd, man bara less. Hon bara muckar hela tiden.